Zlatan Asinovic på plats i Trelleborg, din nya klubb. Hur känns det att komma till TFF? Mycket bra. Verkar vara ett härligt gäng. Bra träningsförutsättningar och första intrycket så har varit jättebra hittills. Om du ska börja med att berätta om dig själv, vem är du? 23 år gammal, målvakt. Uppvuxen på Norra Öland på ett ställe som heter Köpingsvik. Flyttade till Kalmar när jag var 10 och har varit där sedan dess. Varför valde du att gå till TFF? Nej, med min tuffa situation i Kalmar FF så visade Trelleborg intresse nu under veckan. Och det kändes som jag behövde en nytändning, en ny utmaning. Och det var bara att ta chansen. Det var inget svårt val? Nej, inte ett tur. Liksom. Så fort det kom upp så ville jag hit med en gång. Hur ser din kontraktsituation ut i Kalmar? Kontraktet med Kalmar går ju ut efter säsongen så att jag är utlånad här resten av kontraktstiden. Vad ser du på framtiden då? Ingen aning. Vi får se här. Nu koncentrerar jag mig bara på Trelleborg och förhoppningsvis ska jag göra ett så bra intryck som det går här. Jag ska verkligen göra mitt bästa så får vi se vad som händer i framtiden. Du ska indirekt i målet imorgon mot AIK? Ja, det verkar bry sig om det så att, det ska bli spännande. Och känns det i övrigt då? AIK på Rövsunda? Nej, det är fantastiskt. Liksom. Är det någon match man verkligen vill spela i Allsvenskan så är det väl AIK på Rövsunda. Så det ska bara bli jävligt kul. Vad tror du om chanserna till att vinna? Nej, jag tror vi kan styra dem kraftigt. Jag menar, vi har ett jättebra lag. Det jag har sett idag så är det ett mycket talangfullt lag med snabba omställningar. Så jag tror absolut vi kan störa dem. Hur ser du på TFFs situation i tabellen? Nej, jag menar det är, jag tycker liksom det är, visst det är ju nedre halvan, men med tanke på det laget vi har här i Trelleborg som jag har sett här, så tror jag inte det ska vara några problem att lösa det. Om du ska beskriva dig själv som målvakt, vad behöver du förbättra och vad har du för styrkor? Ja, jag vill ju aldrig svara på de frågorna, men nej, förbättra det är väl allting liksom, när man kommer från min situation som jag kommit från liksom, det är väl självförtroendet är väl inte det bästa liksom, och att få gå in och spela här så tror jag det kan bli bättre och det är väl liksom de här smågrejerna, det känns som man kan förbättra allting hela tiden. Styrkor, jag tycker jag har ganska bra spelförståelse, spänstig, rapp målvakt som gillar att stå långt ut i straffområdet och kanske avvärja situationerna innan de dyker upp på det sättet.